170 000. Ja, det är alltihop. Det vi skulle betala nu plus räntan, eller vad ni vill kalla det för. Det vi skulle betala om ett år. Får alltihop nu så är vi kvitt sen. Vad är det för pengar? Det är vanliga pengar. Vad menar du? Det är svenska pengar. Ja. Men var kommer de ifrån? Jag vill ju ogärna ha några lysta celler. Lysta? Vadå? Varför tror du att de är lysta? Därför att de ligger i serier och så är de ovikta. Det är lysta sedlar, eller? Har du rånat en bank, eller? Ah, ja. Jag ska inte bråka på er för det. Okej. Okay. Schysst. Fan vad schysst. Jag kan tvätta de här pengarna åt er. Men det kostar mig hälften av vad de är värda. Så antingen fixar ni fram 170 000 till, eller så byter ni ut de här mot 170 000 vanliga, använda, tummade jävla sedlar. Okej? Okay? Vänta nu. Du kan tvätta dem där, men då kostar det hälften av vad de är värda, var det så? Just det. Ja, då skulle du vilja ha hälften så mycket till, eller hur? Inte lika mycket till. Åh, fan. Vadå, ska inte ha 170 000 till? Åh, fan. Det är du som sätter priserna här nu. Jag bara gjorde en uträkning. Låt mig stå för räkningen, du. Okej? Okay? Okej. Okay. Vad är det för skit ni har gjort egentligen? Jag har sålt inget. Inventarier. Ja. Jag har ju ansträngt det i alla fall, det märks. Nu får ni en vecka på er att ordna upp det här. Ni kan ju sälja av några fler penslar. Ska vi säga det? Så gjorde vi rånet som skulle utlösa.